vi äntligen tillbaka med ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Som ni kan se här strax bredvid mig så är det den väldigt efterlängtade elbilen Kia EV6 som vi har med oss idag att recensera. Mer exakt så är det en EV6 GT Line, vilket innebär att bilen har fyrhjulsdrift, levererar 325 hästkrafter och har en räckvidd på upp till 506 km. Det här är alltså Kias första elbil som bygger på plattformen eGMP som delas bland annat med en annan väldigt intressant elbil, nämligen Hyundai Ioniq 5. Dagens provkörning kommer vara lite annorlunda jämfört med våra tidigare provkörningar, men vi hoppas att ni kommer gilla upplägget. Vi ska nämligen ta oss från Stockholm till Åre för att verkligen se hur det är att leva med en elbil vintertid och hur det är att ta sig på den sträckan. Och med dessa ord så säger vi häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Kia EV6. Innan vi går vidare med dagens recension av Kia EV6 så vill vi som vanligt passa på att säga: är det så att ni gillar våra recensioner och vill att vi ska fortsätta med bland annat dessa vintertest, se gärna till att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det betyder oerhört mycket för oss och gör det möjligt för oss att fortsätta med det här arbetet. Men nu tillbaka till dagens recension av Kia EV6. Och som vanligt kan vi ta ett snabbt varv runt bilen för att lära känna den lite bättre. Och om vi då börjar här i fronten, ja då kan vi se att det är en tydligt aggressiv och ganska så biffig look, om man får säga så, som Kia valt här för EV6. Titta bara på konturerna på motorhuven. De vassa strålkastarna förtydligar också den här aggressiviteten i bilen. Under motorhuven, där har vi en frunk. Just i den här fyrhjulsdrivna varianten så är den på 20 liter och i den bakhjulsdrivna varianten är den lite större och är då 52 liter. Notera även att grillen här, det är inte en klassisk elbilsgrill om man kan säga så, som vanligtvis är ganska ful. Utan Kia har tänkt efter här och gjort en ganska så diskret och fin grill här som inte gör att bilen skriker elbil. Går vi sen och tittar på bilen från sidan så ser vi att det är en kompakt SUV kan man väl ändå kalla det här för. En bilform som blir allt mer populär nu för tiden. Ser även att det är infällbara handtag, något som också syns allt mer. Och går vi ganska långt bak här på bilen så ser vi att det finns en laddlucka här med en dörr som är nästan lika stor som en entrédörr. Men det har inte stört oss allt för mycket. Så det är här man laddar bilen då. Kia EV6 i grundversion har bakhjulsdrift, 228 hästkrafter och en räckvidd på upp till 528 km. Grundpriset för den är 570 000 kronor. EV6 GT Line som vi har provkört har fyrhjulsdrift, 325 hästkrafter och en räckvidd på upp till 506 km. Värstingversionen heter EV6 GT. Har 585 hästkrafter och gör 0-100 på imponerande 3,5 sekunder. Den har ett grundpris på strax under 750 000 kronor. Då ska vi ta en titt här bak på bilen hur det ser ut, och här skiljer sig nog EV6an mest från andra bilar generellt sett. Och det är också en riktig vattendelare. Just den här baken tycker Pavel ser väldigt bra ut. Jag är personligen kanske inte helt övertygad. Men vi kan gå igenom några specifika distinkta detaljer här. Längst upp har vi en liten spoiler som vi kan se här. Sedan har vi ett längsgående bromsljus som verkligen visar och markerar verkligen formen för EV6an. Här på sidorna har vi lite av ett krommaterial nästan. Det är där under som blinkersen gömmer sig. Och sist men inte minst så har vi backljus. De är faktiskt väldigt långt ner, de är här nere. Och när vi ändå är här bak på bilen så kan vi ta en snabb titt på bagageutrymmet om jag öppnar det.
så kan vi se att det finns en hel del plats. Det är ganska högt, men vi ser ändå att det ryms en hel del. Närmare bestämt 480 liter. Välkomna in i värmen här i bilen. Jag tänkte gå igenom interiören lite snabbt. Och för att summera det så är det en interiör som känns väldigt modern med ett antal detaljer som känns ganska så premium. Titta bara på den här detaljen i borstat aluminium här på centerkonsolen. Den känns verkligen väldigt trevlig och solid. Och just centerkonsolen, den har man försökt göra ganska så svävande, eller få till en svävande känsla till den. Det finns inte så mycket här, det finns väldigt mycket utrymme här under. Och lyfter vi blicken lite så har vi en väldigt trevlig panel här. Och lyfter vi blicken ännu mer så har vi 2 stycken 12,3 tums skärmar som är lite lätt välvda. Tittar vi lite snabbt på ratten så är det en ganska så kompakt ratt. Väldigt bra och sportigt grepp och en platt botten för att understryka det sportiga i det. Vi har även en intressant knapp här av väldigt många, men just den här är nog värd att nämna, för med ett knapptryck kan man välja mellan de 3 olika körlägena, och det är Eco, Normal och Sport. Och just Sport, där känner man verkligen av skillnaden eller differensen mellan just Normal och Sport. Sport blir verkligen ett väldigt sportigt körläge här i Kia EV6. Låt oss då titta på infotainmentsystemet i den här techbilen då. Och generellt så känns det som att man har lyckats väldigt väl med infotainmentsystemet. Väldigt responsivt. Bilden är väldigt skarp. Däremot en liten detaljkommentar här på hemskärmen. Den här bilen eller ikonen känns väl kanske inte lika premium som man vill kanske få en EV6 att se ut. Och så ser den kanske inte ut som en EV6 heller. Men nu går vi kanske in på lite väl onödiga detaljer. Så överlag ett väldigt trevligt infotainmentsystem. Som vanligt går att få med antingen Apple CarPlay eller Android Auto. Däremot så behöver man fortfarande ha en sladd inkopplad för att få igång Apple CarPlay då. Vilket kanske, man kanske hade förväntat sig att få det trådlöst. Allt styrs inte genom infotainmentsystemet faktiskt. Utan det finns en liten remsa här som är rätt trevligt, där det finns ett antal andra funktioner och inställningar man kan leka med. Och just i det här läget så ser vi att man kan styra klimatanläggningen, temperaturen, fläkthastighet och liknande. Och så finns det en väldigt innovativ sak här. Man kan skifta mellan 2 olika lägen. Så om jag klickar här så kommer vi till ett antal kortkommandon till infotainmentsystemet, så till exempel navigation. Och även i det här läget så kan jag då använda det här vredet för att justera volymen på musiken eller podden eller vad man lyssnar på. Så väldigt trevlig liten flärp här. En sista detalj om infotainmentsystemet eller positionering eller hur man har lagt själva skärmen. Den känns väl kanske något långt ifrån mig som är medellång. Jag behöver sträcka mig en bit för att nå den. Men inte något jättedåligt, men kunde varit kanske lite närmare. Låt oss då slutligen titta lite närmare på centerkonsolen. Här längst fram har vi ett antal ganska trevliga touchknappar för bland annat sätesvärmare och rattvärmare. Lite längre bak har vi en ganska så stor knapp för att starta och stoppa bilen. Och här har vi en växelväljare. Precis under den så har vi 3 knappar som används för parkeringshjälp. Och lite längre bak har vi en platta här för induktiv laddning för en mobiltelefon. 2 stycken mugghållare har vi här. Och en hel del förvaring här under armstödet också. Det finns ett gäng konkurrenter till EV6. Allt från koncernkollegan Hyundai Ioniq 5 till bilar som Ford Mustang Mach-E, Tesla Model Y och Volkswagen ID4. Jämfört med dessa konkurrenter imponerar EV6 och placerar sig i toppen. Då har vi då kört från Stockholm till Åre, och efter en sån körsträcka så tror jag att vi kan säga en del om bilen eller vad vi tycker om den. Och hur summerar vi det då på bästa sätt? Till att börja med så är det en oerhört bekväm bil att köra. Väldigt tyst, tar upp ojämnheter i vägen väldigt väl. Och det är inte bara för att vi har kört på snö, vi har faktiskt kört på barmark också, så vi har testat det.
Så ur den aspekten är den helt fantastisk. Faktiskt över förväntan skulle jag vilja säga. Sätena är väl något som varken jag eller Pavel riktigt fått någon bra position i. Det känns som att det är lite som en halvhård soffa. Så där kan man kanske ha varit lite bättre. Och sen en till kommentar som är väldigt viktig. Det finns så oerhört mycket stödsystem i den här bilen. Bara några små saker som hjälper väldigt mycket. Till exempel om jag lägger vänsterblinkers eller högerblinkers. Då får jag upp en liten ruta här framför mig där jag kan se egentligen det som sker i döda vinkeln. Fantastiskt hjälpsamt. Samma sak om jag har stannat bilen och det finns några bilar framför och bilen framför börjar köra. Då får jag en liten varning här att bilen framför dig har börjat köra. Också extremt hjälpsamt, men ändå en sån liten detalj. Så på så sätt är det svårt att inte gilla alla de här stöd- och hjälpsystemen här i Kia EV6. Och på det stora hela en väldigt bekväm och trevlig bil att köra. Som är något åt det sportiga hållet om man så vill det. Och då till frågan som ni antagligen väntat på. Hur är det att köra en elbil från Stockholm till Åre och mer specifikt EV6? Det har faktiskt gått väldigt bra för oss. Igen över förväntan. Vi har behövt stanna totalt sett 3 gånger och alla 3 gånger har vi stannat på Ionitys snabbladdningsstationer som ska ha upp till 350 kW. Dessvärre kom vi aldrig upp i de hastigheterna trots att bilen klarar av det. Men det har gått väldigt bra. Vi har stannat som mest 30 minuter på varje station och då har det räckt gott och väl. Vi ska även säga att vi hade några avstickare på vägen så egentligen har vi kört lite mer än Stockholm till Åre. Så på så sätt har det faktiskt gått väldigt bra. Det ska även sägas att vi har kört när det varit motorväg så har vi kört motorvägshastighet. Vi har haft full värme på om vi nu hade så velat. Och vi har haft sätesvärmare, rattvärmare och liknande. Så vi har inte riktigt försökt begränsa vår körning eller komfort bara för att vi kör elbil. Så på så sätt väldigt bra. Förbrukningen 24,2 kilowattimmar per 100 kilometer. Ett bra resultat ändå. Med tanke på att det är snö. Det har pendlat mellan -5 och -10 grader. Och med det sagt så får det ändå ses som en godkänd förbrukning. Det är lätt att förstå varför Kia EV6 blivit utsedd till årets bil. Den tickar i princip alla boxar en elbilsförare kan önska sig. Bilen har ett konkurrenskraftigt pris, ultrasnabb 800 volts laddning, tvåvägsladdning, genomtänkt interiör och mycket mer. Med EV6 har Kia ställt den nya elbilsstandarden högt. Riktigt högt.